Det kändes så konstigt allting. Hon hade försökt hålla alla tankar ifrån sig, men de ville inte försvinna. Det sprängde i hennes hjärta av svar på frågor han inte visste om att han skulle ställa. Hon ville skrika. Adrian kysste hennes hals och tryckte sig mot henne. Hans hand gled fram över höften och ner över gylfen. Direkt började den förbannade countrylåten spela i hennes huvud igen. Hon höll på att förlora förståndet. Bilderna blixtrade förbi och hon såg en annans ansikte framför sig. För en sekund rycktes hon med och lutade sig bakåt, stönade till. Sen snurrade hon runt och tittade Adrian i ögonen. Han log och lutade sig framåt, ville kyssa henne. Hon hann inte tänka. Det var som en reflex när hon lyfte händerna som en mur mellan dem. Adrians leende slocknade och hans händer släppte henne direkt. Det var natt när hon vaknade. Rummet var mörkt och hon kände att hon var ensam i sängen. Ljudet från tv:n hördes från bottenvåningen. Adrian var fortfarande uppe. Nina sneglade på klockan som visade 2:30. Hon satte sig på sängkanten och lyssnade. Hörde hans jämna snarkningar. Tröttheten var borta, så hon tog fram sin morgonrock och tassade ner för trappan. I soffan satt Adrian och sov djupt med öppen mun. På tv:n visades en långfilm från 60-talet som Adrian aldrig skulle se frivilligt. Han måste ha sovit en stund. På bordet stod 4 ölburkar. Nina lyfte på dem och skakade lätt. De var tomma. Hon fnös och kastade tillbaka burken på bordet. Fan vad patetiskt.